ni pojkar 14. Och kallar fram Jimmy Jansson, Oliver Pettersson, Christian Ryding, Fritjof Nilsson i prispallen. Vi kör även prisutdelningen i klass 4. Och kallar fram Johannes Säter, Mats Pettersson, Marcus Jaxell och Lenny Nilsson till prispallen. Marcus Jaxell Arkelstorp. Och på fjärde plats Lenny Nilsson Arkelstorp. Stort grattis och fortsatt på kost. Då kör vi prisutdelning i pojkar 14. På första plats Jimmy Jansson, Svanesund. På andra plats Oliver Pettersson, Ölstycke Slangerbo. På tredje plats Christian Ryding, Västängen. På fjärde plats Fritjof Nilsson själv. Stort grattis från en applåd från publiken.